Nej, här han, då åker upp nu. De åker ner igen. Ja. En down. Bilen. Jag köper in prank. Jag har pengar. Okej, man kan inte döda någon. Han kommer upp nu, han kommer upp nu. Han är död. Warrior Gunnar. Han föll till det. Åh, du sitter den här och tog iväg. New objective identified. Vad är det här? Har du sett vart han är? Jo, han åker upp, han åker upp, han åker upp. En åker upp nu med här. Han drar igen. Jag ser det, ja. Jag är ett långt bort. Enemy dropping in. Hostile dropping in. Yeah. Någon skjuter pistol, va? Där! Vart? Han är uppe i tornet där på blå. Han hoppade ner hit. Det är där vår låda är. Ja. Yeah. Där. Jag vill inte gå mot en hel squad. Nej! Nej, fan! Han var oh, wow! Det gjorde du. Okej, de dödar mig nu. Var fan du kom ifrån? Ja, jag tror yep. Det. Japp, japp, japp. Här. De är här nere. En på mig! Nära! Jag downade honom, jag downade honom. Längre ner. De drar en precision på oss. Fuck, hinner jag dra härifrån? Ja, ja. Han är tydligen. Jävlar vad de pushade oss. Snabb mig! En till Lilian. Jag plejtar. Ser du dem, Jonas? Här är det, här är det. Hang out front. Yeah. Yeah. Oh, de hoppade här. Här är en satchel. Jag har den. Jag har den också. Sniper, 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 vid den här bunkern, vänta, fuck. Sniper här. Okej, fuck. Ser ingen. Jag rör mig bort mot den. De vet vart vi är ju. Ja. Ja, vänster om den, där. Muren, muren. Han är broken, han är broken. Heading out. Breakade han vid muren, en av dem. Han drar upp där, han hoppar in, han hoppar in vid bunken. Jag pressar fram till bunken. Oj, snipes. Jag kommer med dig. Vi har sniper till höger om oss också. Ja, jag är nere. Jag är död. Jag försöker krypa så jag kan self-pressa. En down. Den andra är broken. Han är one shot. Han är död, han är död. En nära, fuck. Han tog mig. Han är död. Han blev någon annan. Jag försöker krypa. You're fine, I got you. Ja, han är ju precis där, helt. Han fick ta på mig från höger. Det är gasmask där också. Jag tror att det är folk på berget. Snyggt. Det är en kvar här uppe. Moving here. Där uppe. Där vänster. Där är, där är. Oj. Oj, där.
Jag kör en cluster på dem. Ja, gör det. Allied cluster strike inbound. Jag är ner igen. Fuck, det är någon höger om oss. Taking direct fire. Ja, jag downade den. Okej, han är... Det är blåping. You've got gas inbound. Safe zone relocated. Gas is closing in. De tog honom. Det är bara de två uppe till höger kvar. Victor, du gjorde det där så jävla bra. Chonkus ute på gatan. Det är mot frontet eller? Nej, det är inte. Du tänkte så. De kommer mot koffan. De skjuter bakom. De siktar på oss bakom oss. Akta, det är bounty. In om vi kan. Jag är uppe på taket. De siktade västerut. Det är de eller? Downa han som körde. Han är nära mig. Bakom där. Där, lifing. Han är down, han är down. Nej, han är inte down. Det är en bredvid dig. Han är down. En bakom garaget är down och en bakom muren här. Jag är down. Ja. De är skadade som fan. Två. Bra. Ja, ah, det är en kvar. Han breakar mig. Vart vet du? En där. Här bakom mig. Där nere, där nere, där nere. Jag är down igen, Thor. De är på olika ställen. Det kommer. De är i garaget. En i garaget, höger om grön. Den här gången ska jag play så jag började försöka hjälpa Kina. Höger om grön? Ja, i garaget på höger om grön. Där! Oj! Ja, det är två pers på heartbeat nära mig. Åt det hållet, ja, som du säger. Och de är närmare än grön. Han är broken nu. Han är down. Pusha gärna in och dra honom. Han är där bakom. Så, han är död, han är död. Där. Det är en kvar. Jag är nere. Vart är han? Mellan garagen till höger om Klonas. Jag håller vänster om Klonas, jag håller vänster om Klonas. Ja, men fitta! Jag ja, pushar. Det är två minsta bakom. Det är två. Oj, okej, oj. Throwing stun! Jag är ovanför. En död. Det är Thor, jag kommer. Död, två döda. You got this. Där är de. Vart? Tango front. Lighting. Yes. Don't follow up here. Downa en. Snyggt. Jag pushar med helikoptern. Jag såg minst två. Jag vet inte fan, han måste ha hunnit in den där killen. Han dog. Nope. Ja, jo, det gjorde han. Två dog. Okej, då borde det vara en kvar då. Nej, så stann där nere i alla fall. Pilot. Här. Relocating. Han pushar på den sidan. Ja. Ja, det är fler än. Jag håller andra. En är down. En är broken. Down, två down, två down. En lille. Ja. Den andra kröp längre ner, eller? Ja, ja. Han är död. Var det alla tre, exakt? Det är så. Ja. Check your fire! Nu död silence. Jag sköt i proppen och kör ner direkt. Det gjorde ont. Ska någon ta bounty? Nu kommer han dit. Han kommer hit. Bilen kommer hit. Yes. Bilen lär sig på mig. Ja, de är på mig.
Jag pushar. Destroyed vehicle. Push on, push on. Vart är de? Där runt där. Jag gör med. Det är två pers bara, det är bara två pers. Frag out! Jag kan vara... Team wipe. Jag tror jag stackar honom med granaten faktiskt. You got this. Ja, jag är jättedålig fan. De packar mig. Jag har tagit på taket. Jag gick till Mark. De är där nere. Taking fire! Target area is marked. Airstrike på dem nu. En är på mig, tror jag. Rolling stun! Ja. Nej. Down en. Vart är de? Där. Fan. Marking target location. Kuken. Vart är han downad? Ja, nu vet de vart det är. Två down där. Jag hoppar ner och dödar dem. Vart är de? Här med döda. Sista är här någonstans. Ja, precis. Din gubbe är där fortfarande. Jag har dem, Frank. Nej, jag är sämst. You're okay. Pushar upp. Oj, jag är flashad. Precis. Åh, ryggen! Ja, jag är där. Men då kommer de upp, då kommer de upp och släppa den. Att de klarar det där. Nej, jag dödade den allihopa.